Välkomna till Vegologi, till det här videoblogginlägget. Idag ska jag baka chocolate chip cookies. Vetemjöl, strösocker, kakao, muskovadosocker, ljust muskovadosocker är det här. Det finns mörkt också, men det smakar helt annorlunda. Bakpulver, vaniljpulver, lite salt, choklad och mandlar. Vi börjar med att rosta mandlarna i ugnen. Och det gör för att de ska få en intensivare smak. Det blir mycket godare så tycker jag. Perfekt i bakverk. Jag har rostat mandlarna och så har jag hackat dem. Precis som jag gjort med chokladkakan. Nu har jag valt en ganska mild chokladkaka, 57%, till just de här kakorna. Till andra sorter går det bra med mörkare choklad, men just till den här smaksättningen är det bra med ljus. Muskovadosockret här har lite kolaaktig smak. Då vill jag ha en ljus choklad. Till andra sorter passar det ofta bättre med mörkare choklad. Blanda i vetemjöl, 4 dl. 1 dl kakao. Det här är 2 teskedar bakpulver, 2 teskedar vaniljpulver, alltså rena vaniljfrön, det här svarta, och så en liten aning salt. Här har vi 1 dl drygt, 1 dl strösocker, lika mycket ljust muskovadosocker. Drygt 1 dl varmpressad, neutral rapsolja. Som jag använder just för att den smakar ingenting. Det är jättebra i det här fallet. Det blir fett. Och här ändrar sig lite vatten. Först blandar jag ihop de torra ingredienserna. Lite juice här. Och sen blandar de våta. Och så olja, vatten och socker. Blandar ihop. Och häller i det här. Den ska bli en ganska tjock smet. Nu är själva kaksmeten blandad. Och då häller jag till sist i mandlarna och chokladen. Ungefär 4 cm. För de här kakorna. De kommer ju jäsa lite grann. Jag föredrar att göra kakorna ganska tjocka så att de blir lite kladdiga inuti. Det är ju väldigt gott. Annars blir de lätt ganska torra. Nu är det dags att grädda kakorna. 200 grader i cirka 12 minuter.